Hallå allihopa, Erik från Bofoja här. Idag tänkte jag visa upp en nässelfjäril som jag lyckats fånga här i trädgården. Och det här är ju en typisk trädgårdsfjäril får man säga. Den är ju väldigt gynnad av oss människor. Dels för att den som namnet antyder lever på nässlor. Larverna lever på nässlor alltså. Men sen är detta också en fjäril som övervintrar. Och det gör den gärna i ouppvärmda byggnader. Så eftersom vi människor gödslar och sprider kväve kring oss, vilket gynnar nässlor, och för att vi dessutom har en massa byggnader stående, så har vi fått den här att verkligen stormtrivas. Och det här är då andra generationen. Man ser den tidigt på våren. Då håller hannarna revir på solupplysta platser. I hopp om att en hona ska dyka upp. Och de här kommer troligtvis hinna para sig en gång till. Och sen inför hösten, eller på sensommarhösten, så ser man dem tanka upp för att klara av sin vinterdvala. Genom att suga så mycket nektar de bara kan komma över. Man kan också se, om man tittar nära på de här, att de tillhör en grupp dagfjärilar som heter praktfjärilar. Och det kan man säga för att det är bara 4 stycken ben. Insekter har ju som bekant 6 stycken ben, men här ser man bara 4 stycken, för det främre benparet är kraftigt tillbakabildat och ligger liksom infällt mot kroppen. Och eftersom det är en vanlig fjäril är det nästan lite väl lätt att glömma bort hur vackra de här är. Det är en fantastisk röd grundfärg, och så har vi pärlband med blåa fläckar ut med kanten, och sen svarta och gula och fläckar med en vit hörnfläck på framvingen. En väldigt, väldigt vacker fjäril. Så den kan vi ändå glädjas över att den är så pass vanlig. Det var allt för den här veckan. Tack och hej!